pinnarna. Ja, ja. Jobba! Tänk på det vi gjorde i brottningen. Kom igen! Du vet hur man gör. Där ja! Exakt! Akta triangeln! Ställ dig upp! Där! Ställ dig upp istället! Där! På sidan, på sidan! Hooka hans knä, hooka hans knä! Det är bra, Micke! Den har du, kom igen. Nej. Det är bra.